Hur viktigt är det här stödet till Ukraina? Ja, det är oerhört viktigt. Vi känner ju en oro för att en del länder kanske vacklar lite, och då vill ju vi från Sveriges sida markera hur enormt viktigt vi ser att Ukraina vinner det här kriget och att Ryssland förlorar. Och då spelar ju Sveriges stöd stor roll, och Sverige är ju en av de stora bidragsgivarna till Ukraina. Liberalerna är ju drivande i måndagsrörelsen till Ukraina. Hur drivande är ni i regeringen? Ja, även här. Men vi ska ju säga att det är ju stor politisk samsyn. Men från Liberalernas sida så är det här, jag ser ju det som en av de riktigt viktiga frågorna. Och inte minst detta med JAS, att vi ska kunna bidra med flyg till Ukraina. Det har ju varit en viktig fråga för Liberalerna under hösten som vi har argumenterat för. Och vi är ju glada att vi nu har kommit så här långt. Känner ni också att det är viktigt att det ska vara ett svenskt NATO-medlemskap innan man kan skicka Gripen? Ja, där är vi nog överens med hela regeringen, att det är en förutsättning, för att det handlar om vår egen förmåga att försvara Sverige också. Ett av Sveriges stora stöd är ju utbildning. Kan du berätta lite mer om vad Sverige bidrar med? Ja, men det stämmer. Dels har vi redan utbildat många ukrainska soldater i Sverige, och Sverige bidrar också till de internationella insatserna. Och i det här paketet som presenteras idag så ingår en fortsättning på de här stora stöden när det gäller utbildning. Till exempel grundutbildning som sker i Storbritannien med svenska hemvärnet som är med och bidrar med instruktörer där. Och minröjning är också en utbildning som är oerhört viktig för här och nu i Ukraina, men också för lång tid framöver, eftersom de är så utsatta för dessa fruktansvärda minor. Och där utbildar vi instruktörer så att man sen hemma i Ukraina i de egna förbanden ska kunna utbilda fler som kan röja minor. Och det har ju en enorm påverkan förstås på landets framtid. Hur viktig är den minskade tiden för motioner för stödet till Ukraina? Ja, det tror jag har varit oproblematiskt. Alla partier ser att det är bra om vi kan fatta de här besluten snabbt nu. Så att det är klart att ju fortare vi kan leverera även det här stödpaketet, desto bättre. Och sen vill jag ju säga att det här är inte det sista stödpaketet. Vi kommer att behöva återkomma med flera framöver. Och vi jobbar ju kontinuerligt med analys av vad det är för vapensystem och annat som vi kan avvara. Men också förstås med stor lyhördhet för vad Ukraina bedömer att de har behov av. Hur nära i tiden ser du ett svenskt NATO-inträde? Ja, vi är hoppfulla att vi ska komma med i försvarsalliansen under hösten. Det finns en överenskommelse mellan Sverige och Turkiet från Vilniusmötet, och den hoppas vi naturligtvis att Turkiet ska leva upp till, och att vi så snart som möjligt kommer att bli medlemmar. Men vi är fortfarande hoppfulla här inför hösten.